Det är Facebooks vilja att snoka och använda vår privata information som nu har blivit ett fall för de nordiska datamyndigheterna. Under sommaren så erkände Facebook bland annat att man övervakar privatpersoners chattar och söker efter vissa ord. Ja, det syns jag är väldigt problematiskt och vi har ju sagt från norsk sida att det etter all sannsynligvis är olovligt. För man ska inte övervaka privat kommunikation. Vi går in i Facebook under tillit till att den kommunikation vi har med andra människor där förblir anonym och att inte Facebook övervakar den. Den norska datainspektionens chef Björn Erik Thorn driver nu den här frågan mot Facebook för alla de nordiska ländernas räkning. Vi är väldigt skeptisk till att Facebook övervakar privat kommunikation, chatter för exempel. Det är egentligen akkurat den samma situationen som om Telenor eller en annan teleoperatör hade övervakat vad vi snackat om för att se om vi sa ord som kunde leda ting i riktning av en misstanke om att vi hade gjort något kriminellt, och det är självklart helt oacceptabelt. Den privat kommunikationen vår, den är vår och ingen annans, och den har heller inte Facebook nog med att snoka och analysera. Men det är inte bara avlyssningen av privata chattar som oroar myndigheterna. Hanteringen av användarnas foton är en annan stridsfråga. Det är en av de tingene som vi är väldigt intresserade i att diskutera med Facebook. Och det gäller ju speciellt det som går på ansiktsigenkänning och vad de har tänkt att bruka alla de, ja, jag vill ju säga miljarder av bilder som Facebook nu har lagret hos sig. För är det slik att de ska börja bruka det till reklame, för exempel, att de retter speciellt typer reklame mot folk som har skägg, mot folk som har bruna ögon, mot folk som har kviser eller vad det måtte vara, så är det klart att det utfordrar gränserna för privatlivet väldigt och är något som vi är skeptiska till. Nyligen så köpte Facebook upp ett israeliskt företag som utvecklade en teknik för att känna igen ansikten på bilder. Sån här teknik finns redan i annan programvara, men med Facebook så kan den användas till att automatiskt koppla personer till bilder på nätet utan deras godkännande. Och om det är så att man i framtiden kommer i en situation där alla bilder på Facebook på sätt och vis blir offentligt tillgänglig. Och då menar vi, ja, att vi har flyttat gränser för privatlivet väldigt, väldigt många hack i fel riktning. Eftersom Facebooks europeiska huvudkontor ligger på Irland så har de nordiska länderna nu vänt sig till irländska myndigheter för att få hjälp att driva saken mot Facebook.